Tjena! Nu är det dags för ännu en video som ni kära tittare har kommit på. Vad skulle vi göra utan er? Ja, eller hur? Alltså, vi får så mycket idéer och inspiration av er, så ni anar inte. Och det är väldigt tacksamt, för annars hade det säkert blivit mestadels vloggar på den här kanalen. Jag tror det med. Men som ni redan har sett i titeln så ska vi idag alltså hoppa en Star Stable-bana i verkligheten. Ja, alltså det ska bli så roligt, för ni som spelar Star Stable, ni vet ju att det är inte så att alla banor är sådär jättelogiska. Nej. Vilket är skitkul, för hade de varit logiska hade det ju varit lite mer enkelt att hoppa dem liksom. Ja. Så det ska bli väldigt kul att se hur vi tacklar den här banan. Och jag har inte ens sett vilken bana Emma har valt ut. Nej. Så det ska bli jättekul att se. Ja, jag har valt ut en liten bana idag. Den innehåller bara 6 hinder, men det är en väldigt klurig bana. Så tag och boppen, vi kommer verkligen få bekänna prov på deras lydighet idag, kan man säga. Ja, för vi tänker att det är ju bättre att gammelgrabbarna får testa den här banan. För att de är ju lite mer, ja, välvidna när de är unga, tänkte jag säga. Men för fokus del hade det nog varit lite svårare med en sån här bana. Ja. Så det får bli de gamla, erfarna grabbarna. Men nu så tänkte jag ta och visa den banan som vi ska hoppa. Och då ska du få se den för första gången också. Så där. Då ska vi ta och bege oss till banan. Och den finns på stallet Gyllenbladet. Nu kanske ni som spelar Star Stable vet vilken bana det är som jag menar. Den är liten men naggande god, och jag får erkänna att jag är jättedålig på att hoppa den här banan i Star Stable. För jag har ju fått tips av er andra som spelar Star Stable att man kan liksom trycka på X för att göra snävare svängar. Men jag har så himla svårt för den koordinationen när jag spelar, så det går oftast inte så bra. Lilla hoppbanan heter den. Och nu Anna, nu ska du få se vad det är vi ska hoppa idag, så får väl du reagera och säga vad du tycker om det hela. Här har vi då start. Wow! Oj, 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 oj. Wow! Alltså ni ser ju, jag är inte bra på det här. Men herregud. Spring, annars så kommer vi inte klara det här. Oj, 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 oj. Men shit, pommes frites. Det är ju som en, vad heter det? Sån här. Wow! Oj, oj, oj. Och så in i mål, ja. Ni såg att jag slog mitt personliga rekord på den här jättedåliga ritten. Jag är inte bra på den banan. Jaha, ja. Alltså, jag vet knappt vad jag ska säga. Nej. Det kändes som en väldigt klurig bana, och i slutet så var det typ som en, vad kallar vi den, klockan ju. Ja. Nästan de tre hindren. Ja, fast det ser ut som att det var typ så här ett galoppsprång med. Ja, det var väldigt tajt. Så det ska bli mycket intressant. Har du gjort någon banskiss eller? Det har jag gjort faktiskt. Så att vi ska kunna se ungefär när vi bygger fram. Ja. Och den är inte helt proportionerlig, men på ett ungefär så ser den ut så här. Okej, okay, så då får vi se lite. Då ska man hoppa. Här är start. Ja. Då kommer man här, hoppar ettan. Direkt till tvåan. Direkt i trean. Och sen 4, jättesnävt 5, jättesnävt 6 och sen i mål. Så hela den här banan är ju egentligen på en långsida i paddocken. Ja. Åh, hjälp. Och men, i höger varv att man börjar då. Ja, precis. Men ska vi gå ut och bygga fram lika gärna eller? Ja, men det tycker jag. Det blir en fin och stillsam dag här nu när vi ska avgöra vem som vinner Star Stable-mästerskapen här på Lundbacken. Här kommer deltagare nummer 1. Lagt upp den här banan, så känner jag spontant att den känns nästan ännu mer, vad ska man säga, ologisk och omöjlig i verkligheten. Jag håller verkligen med, och alltså, jag känner lite, hur ska vi kunna göra det här fort dessutom? För vi ska ju ändå göra det här på tid sen. Ja, jag tror att vi inte kommer kunna rida så här supersnabbt direkt, men vi talar och spanar igenom banan. Och precis som i Star Stable så kommer vi att börja med att stå still på startlinjen som är här. Sen så hoppar vi det här hindret, på båge direkt till det här hindret, och sen på båge till
det här hindret. Och sen kommer ju kanske den absolut största klurigheten. Och det är den här lilla miniklockan. Och efter att vi har avslutat med de här tre hindren så har vi målgången här. Tage, vi tar och vinner sen va? Ska vi vinna idag? Nej. För här kommer vinnarhästen! Hej! Han laddar upp nu med lite vätska. Han är smart han. Och här kommer lilla Donnan. Hej världens läskigaste häst! Är du världens styggaste häst? Jo! Nu får du gå på mig. Jag tror att hon har upptäckt dig Anna och vill ha lite kliv. Ja. Det tror jag med. Han vågar inte ens slappna av. Nej, nu kommer kärringen! Nappa, nappa. Nej, nu ser jag Tage. Hon bara, kan inte du komma in då? Du är så rolig. Nej. Ja, skyll dig själv. Nu har du kommit för nära. Anna hästen Älvstrand. Äntligen får Bella som hon vill. Hon kliar sig på min träningsverk dessutom. Åh nej! Nu är hon nöjd. Aj, ja. Du är sötaste tjejen som finns, gumman. Måste du trycka precis där då? Lisa. Får man en röv på sig nu? Ja, det får man. Det är allra skönast vid djuret. Där är det väldigt skönt. Ja, ja. Alltså, oh my god. Närgångaste hästarna som finns. Det är tur att ni är så jäkla söta. Ja. Men alltså, Bella, jag kan inte ens filma. Titta. Cleaning gånger tre. Åh, så Bella. Bella. Det här är ju inte så snällt att Anna får inget men både Tage och Fokus får gånger två. Det ser ut som att man ska äta upp Tage. Nu är lilla Tage Lisa inne och här kommer Boppa. Hej! Hej! Han var såklart tvungen att ställa sig... Nej, du är min tvättare. Han var såklart tvungen att dricka lite på vägen in. Ja, ah, såklart. Du vill min hela vägen? Nej, men jag vill inte. Men älskling. Kan vi? Kom. Jag vill inte vara tävla. Oj, jag var sprattel i de här gamla benen. För övrigt så lyckades Tage och bita mig. Alltså, det var verkligen inte meningen. Jag skulle ta på honom grimman och hade gett honom en godis som han såklart tuggade på. Och då fastnade liksom grimman vid hans läpp så jag skulle bara så här, du vet, peta runt den. Råka få in fingret i munnen så han biter mig. Det syns ingenting men det gjorde faktiskt lite ont. Och jag kände att Tage, vill inte du att vi ska vinna idag då? Hä? Och du vet att om det är så att vi förlorar då är det ditt fel för du har bitit mig. Nej, jag skojar bara. Jag skojar bara. Där. För övrigt så känner jag mig, alltså det ska bli väldigt kul att testa den här banan. Men jag känner mig redan lite besegrad. För det känns som att, alltså man kan kanske inte göra sådär jättemycket åt svängar och sånt. Utan nu får man ju mest, ja men, rida på. Och det känns som att boppen är ju lite större. Mm. Kanske har lite större chans att vinna. Men å andra sidan så ska vi inte glömma att han kan vara lite slarvig. Exakt, det kan bli 2 sekunders tillägg här och där, det vet man inte. Nej, det vet man faktiskt inte. Så att jag ska nog inte ge upp innan jag ens har försökt. Nej, det är klart du inte ska.
Ja, men då har vi värmt upp hästarna lite grann då, Anna. Och man kan ju säga som så att det är lika klurigt uppstuttet som det ser ut från marken. Alltså verkligen, vi har ju provat den här lilla klockan. Och alltså, det är så tajt. Mm. Jag och Tage, vi har stannat 2 gånger på sista hindret för att det blir så snävt. Så att jag får ta 3 galoppsprång. Och det roliga är att Emma, vad har du stegat mellan här? Typ 9 meter i mitten. Ja, så jag menar, det är ju inte egentligen ens 2 galoppsprång om man hade haft 2 hinder liksom så här. Mm. Eller vad säger jag? Jo, det är ju korta 2 galoppsprång egentligen. Mm. Men alltså, vi hinner inte, så vi får ta 3 språng. Ja. Så ja, vi ska väl ta och köra igenom en liten testrunda här då och se hur det känns. Mm. Och när vi har gjort det så ska vi istället ta på tid. Ja, är du redo? Ja! 3, 2, 1, rid! Bra! Ta det från! Alltså herregud, den här banan är helt galen! Men alltså Tage! Kör på 2 språng emellan, annars är bara att... Ja. Det är ingen bara för mig att ta. Är ni redo? Ja. Klara, färdiga, kör! Vi behöver inte ens köra då! Bra! Ja, det känns ju inte direkt, vad ska man säga, harmoniskt och rytmiskt, men det går ju. Ja, alltså, ska jag vara ärlig, det här känns ju inget vidare. Det såg ju ändå, även om jag förstår, det ser inte rytmiskt ut, det håller jag faktiskt lite med om. Mm. Men ni tog ju i alla fall igenom banan. Ja, det gjorde vi ju. Men jag tror att du får ha lite mer, vad ska man säga, is i magen där. Ut med vägen till första hindret, det är mitt tips. Mm. Ut med vägen till första hindret så att du inte genar för mycket till andra hindret. För ifall du genar till andra hindret så blir det mycket svårare till tredje hindret. Jo, jag vet ju det. Men jag tror att jag får rida lugnare överlag, för att jag får inte gasa på i början, för då hinner vi inte med där alltså. Nej, det är bättre att ta det lugnt. Yes, då är det då dags för den stora Star Stable-mästerskapet här på Lundbacken. Och först ut är Anna och Tage. Och ifall det blir ett stopp så gör vi inget åt det, utan då får tiden bara rinna på helt enkelt. Och ridning plus 2 sekunder. Är du redo, Anna? Så redo jag kan bli! 3, 2, 1, kör! Snyggt! Bra tänkt, Anna! Och ut med vägen! Snyggt! Wow! Snyggt, snyggt, snyggt! Wow! Vilken revansch! Bra tagit! Wow! Vi fixar ju! Jag visste att ni skulle klara det! Men Anna, wow! Det här var riktigt bra! Tycker du det? Du levererar när det gäller, så att säga. Yes! Kan du gissa någonting vad tiden blev? Oj, vad svårt. Mm. Nej, jag har ingen aning. Nej. 21.46. Nej, vad sjukt. Jag tänkte gissat på 20. Ja. 21.46. Ja, 21.46. Ha? Så kom ihåg det nu. Så är det dags för mig och Boppen. Och jag hoppas nu att han lyfter på tassarna så han inte river. För 2 sekunders tillägg på Annas tid, det kommer jag inte ha råd med. Okej, då kör vi Emma och Boppen. Är ni redo? Jajamän. Klara, färdiga, kör! Snyggt! Ja, det är ju så bra! Och då klarar det! Woo! Alltså du skämtar med mig! Har jag vunnit med typ 1/100 eller? Jag hade ju 21.46. Ja. Du fick 21.44. Woohoo! Alltså
Alltså det här måste vara det jämnaste vi någonsin har gjort på en challenge. Ja, jag tror det. Jag är inte ens ledsen för det här. Nej. Varför skulle jag vara det? Det har jag väl aldrig. Men alltså, 200 delar. Ja. Det är ju helt sjukt. Jag måste säga att jag tycker att vi båda var riktigt grymma. Ja, men verkligen. Alltså, ni hade ju väldigt fint flyt. Ja, det hade vi. Och jag kände att jag ska inte rida på för fort, för då kommer jag bara sabba det och han kanske river. Så jag kände en väl avvägd ritt, kan man säga. Ja, och för min del så får det bli lite mer av och på. För att i den här lilla snurran, eller vad man ska säga, så måste jag ju bromsa upp honom för att hinna med. Är det en dum flugis på dig, Tage? Du ser lite besvärad ut. Ja, men shit, tack för god match. Tack detsamma. Det känns skönt att ha vunnit ännu en challenge här i vårt lilla stall. Alltså jag undrar ju, med alla challenges samlade, undrar hur sist jag ligger gentemot dig. Ja, jag vet inte. Vi kanske borde dra en sammanfattning av det. Vi har ju ändå ridit en massa challenges nu under många år, så att det lär ju bli en del att gå igenom i så fall. Verkligen. Men hörni, kan inte ni kommentera om ni tyckte att det här var en rolig videoidé? I så fall kan ju vi ställa upp fler Star Stable-banor. Det här var ju en liten sådan, men väldigt rolig och väldigt bra, liksom, vad ska man säga, bevis på om hästen är riktigt med det eller inte. Verkligen, alltså jag tror inte Fokus hade, eller ja, jag tror inte att jag och Fokus hade fixat den här banan faktiskt. Nej, det hade blivit svårt. Ja. Så det är skönt att vi har våra stabila gamlingar. Ja, verkligen. Men det var allt för den här videon, och om ni har förslag på vilka hoppbanor ni vill se mig och Emma rida, så kan ju ni kommentera det i kommentarsfältet här nedan, så ska vi se vad vi kan lösa i framtiden. Och glöm inte heller bort att prenumerera på vår podd som heter Systrarna Älvstrands hästpodd, för där släpper vi avsnitt varje tisdag, och den finns att lyssna på i alla poddappar, och vill ni lyssna på den på Spotify så finns det länkat här i beskrivningen. Ja, och vi släpper ju nya videos varje onsdag och lördag, och ni får jättegärna prenumerera på den här kanalen, för då missar ni såklart ingenting. Nej, ha det så bra! Hejdå!